Han är så söt. Va? Så är jag, sträck ut den! Stanna där! Stanna! Stråla ut dina ben under hand! Ta den! Jag blir sjuk. Va? Vad mässar du med? Mig? Det är okej. Du måste veta vad hon har för projekt på gång hemma. Nej, vi... Hon passar på när säger du inte. Hon ska inte alls titta på något nytt. Stråla bort dina ben, Becky! Gör din tung! Stråla bort dina ben och lägg dig! Kom igen nu, Fernando! Gick direkt, Fernando! Fortsätt jobba på knä!
äpplen tror jag. Det var sista sekunden alltså.